ska jag visa er hur man laddar ner musik via YouTube. Först far man till Google Chrome. Och så far man till YouTube. Och så kan man ta här fast en sång. Och så tar man då den där. Så kopierar man urlen. Och så får man till YouTube till MP3. Så tar man den här första här. Så pastar man in där så där. Så tar man laddar ner. Sen så kan du gå här till Downloads, skriver in namnet. Så trycker du på den. Och så spelar den upp. Så var det allt.